Välkommen till Åbytravet och Åby Arenas energikick. Idag ska vi göra ett tomatvatten vi brukar göra som är omåttligt populärt. Har ni övermogna tomater hemma vid så kan ni lätt göra denna underbara shot. Skiva tomaterna, lägg dem i en sil med ett kaffefilter i. Strö en nypa salt, en nypa socker över, pressa ur och låt det stå kallt över natten. Och ni har ett fantastiskt tomatvatten. Här så smaksätter jag det vidare med hyvlad ingefära. Fyller upp glasen och garnerar med lite lime och en physalis.